jordgubbarna är som bäst nu. Och jordgubbar, det tycker jag, ska man äta så ofta man kan, så mycket man kan under den här tiden. För de är ju inte bara nyttiga, de är ju så fruktansvärt goda. Och när det har kommit sol på dem, de får en lilla sötman. Och jordgubbar är oslagbara med den oefterhärmliga smaken, med den goda syran och den härliga sötman. Och på en picknick är det så gott med jordgubbar, för de finns överallt. Och det är bara att ta en lite jordgubbar och sätta sig i närmsta stadspark. Men nu ska vi se också vad vi kan göra för att förhöja smaken på jordgubbarna med hjälp av några viner. En liten doft av hylle. Mm. En liten melonton. Det är, alltså, det är inte det världens mest graciösa vin detta, men det är mycket effektivt. Det är mycket trevligt. Det är mycket soligt. Och det är alkoholsvagt. Och det är en poäng tycker jag. Lite mer komplexitet än den andra. Det här finns lite mandelmassa och goda saker. Nivolle heter det. Och jag tycker det är så himla trevligt. Det är för mig en liten favorit. På sommaren till jordgubbar. Jag har inte pratat alls om vad man kan ha till jordgubbar. Nu ligger jag här i gräset i en park och äter dem rakt upp och ner som de är. Många tycker om fransmännen. Dricker torr champagne till och de äter gärna crème fraîche. Och det tycker jag, crème fraîche är jättegott. Men någonting ni kan prova, det är sån här gorgonzola som är varvad med mascarpone. Nederburg, ett ädelsött vin från Sydafrika. Och de har alltså en lätt doft av den här ädelrötan som finns i Sauternes-vinen också. Och mycket honung. Och ändå ganska frisk ton. Och till jordgubbar, speciellt om man öser på med lite grädde och sådana saker, så kan det vara hur gott som helst med den här söta simmigheten som punchen har. Och det är ju en liten lätt arraxton i detta som är smakrik. Så man får ju se till så att det också är mycket smak i jordgubbarna. Och punchen är gjord i Finland. Kippis. Jordgubbar. Och någonting att dricka till. Glad sommar.